mörka stigen där jag gått förut. Så annorlunda genast. Jag förnekar att mörkret är sig likt. Och vindens tjut och markens stumma veta när jag tvekar. Nu plötsligt tycks mig tunneln mycket trängre. Och visst i kylan värre. Inte sant? Och stigen, nog i stigen mycket längre. Och inte var dess lutning fullt så brant. Jag kämpar för att hålla tanken klar. Men har jag gått här för? Jag måste skaka det av mig. Det finns ändå inga svar. Min enda uppgift nu är